frågor, bjuder in författare, föreläsare kring olika teman, sånt som vi tycker är viktigt. Och tanken är ju att det heter Tankarnas trädgård, och det är ju därför att det på något vis ska ge eller så något litet frö till det som vi är med om en sån här kväll. För att kanske utveckla det vidare och vilja någonting mer. Och då brukar vi ha som symbol en liten kanna här med blommor som jag ställer fram. Så. Och sen vill jag hälsa Paul Rymmerfors välkommen. Och ikväll så är rubriken: Kan uranbrytning gagna energifrågan? Det ställer ju genast en massa funderingar. Och det är det som Paul ska prata om och visa bilder. Sen har du också en hel del material, men det kan du berätta om själv sen där. Ja. Vi gör så här, vi brukar göra så att ungefär 3/4, max en timme, så bryter vi för kaffe. Och då kör vi med limp, macka, ost och kaffe. 20 kronor får ni betala. Och sen kan ni ta kaffet med er och sitta vid småborden här, och så brukar vi ha lite samtal och diskussioner efteråt. Och så håller vi på till ungefär 8:30. Så att välkommen igen och varsågod, Paul. Ja, tack så mycket. Ja, just det ska jag tala också så ni vet, ifall att det är någon som undrar. Vi kommer att filma det här. Därför att vi ska ju vara så moderna nu, så vi ska ut på YouTube och Facebook och allt vad det heter. Så vi ska lägga ut det här på ABFs hemsida bland annat. Så folk kan gå in och titta och se lite vad vi gör. De kanske missar... publiken också? Nej, ni får ju sätta upp någon polis här, men det blir inte publiken, utan det blir framförallt Paul och det här som han berättar om som är filmat. Så att det är ju ett nytt sätt att använda media, sociala medier. Men vad som ni vet om det. Så varsågod. Tack. Jag tycker det är framsyftande, bra och framsynt att ni tar upp ett sånt här ämne i Tankarnas trädgård. Det är viktigt, men på sätt och vis har jag känt de här åren jag håller på i kommunen med den här frågan att det kanske är så uttjatat så att människor är trötta på det. Men det går ju nästan inte en dag i media och i tv och radio utan att man berör den här frågan. Och nu är det ju toppaktuellt för att imorgon så träder Lissabonfördraget i kraft 1 december. Och det har ju varit en lång och mödosam väg dit. Men det har också betydelse för uranbrytningen som jag kommer att nämna lite senare. Jag har tagit med några skrifter. Den bästa och enda boken om uran i Sverige är skriven av professor Olof Holmstrand och en väldigt kunnig naturpedagog som heter Jan Lindholm i Västergötland. Båda arbetar mycket kring Ranstad och sådär. Men den här uran i Sverige, den kostar egentligen 70 kronor, men vi hade en liten överupplaga så vi säljer den för 20 kronor och finns där i en bunt. Och sedan så har vi också en gratisupplaga av Miljömagasinet som har ett specialnummer om uran. Uranet, roten till det onda, står det här. Så den får ni ta fritt där. Och likaså en liten skrift utav Miljöpartiets EU-parlamentariker Carl Schlüter som heter Kärnkraft och klimat. Och det är ju också en toppaktuell fråga för att många av kärnkraftsivrarna de hävdar ju att det här är lösningen på hela klimatkrisen och uppvärmningen och hela rasket. Kommer vi bara att få mer kärnkraft så kan vi slå oss till ro för att då löser kärnkraften hela uppvärmningen på något märkligt sätt. Den är också gratis. Sen finns det några exemplar av en jättebra bok som heter Vi har regn men inte vatten av Gudrun Urtas. Och det är 10 vittnesmål om följderna av uranbrytning och nukleär verksamhet. Det är 10 skakande rapporter och den går att köpa där också för 30 kronor. Det är också ett subventionerat pris. Nu sätter jag mig så att jag ser vad jag ska snacka om.
Och jag ger först en liten historik. Och jag tycker det är glädjande att det är mogna människor här, för att då har ni en historia att tänka tillbaka på. Det som vi tycker är lite jobbigt nu för tiden, Charlotte och jag, det är när vi då och då träffar ungdomar, inte minst våra egna, som inte har en aning om vad som har hänt 20-30 år tillbaka i tiden. För ja, dels kan de ha ett glapp efter skoltiden, men det värsta är att skolan tar inte heller upp så mycket av det. Det är förgångna händelser som har fallit i glömska. Och de vet inte mycket om andra världskriget och förintelsen heller. Det är också ganska glömt och så. Och Tjernobyl har ju märkt, vet de nästan bara namnet på en del ungdomar. De har inga detaljkunskaper och vet inte vidden av den största kärnkraftsolyckan hittills i historien. Men så att jag är glad att ni har några år bakom er en del, precis som jag. Så jag ska dra en liten kort historik först. Den 6 augusti 1945 så hade jag startat min första utlandsresa någonsin. Det gick inte att resa under kriget. Och jag har levt under hela andra världskriget. Men den dagen, 6 augusti, då fick jag följa med mina föräldrar på en tågresa till Danmark. Det var oerhört spännande, jag var 12 år. Och när vi hade kommit en bit på vägen någonstans i Småland, då så lyssnade vi på min pappas alltid medhavda radio. Han var politiker så han kunde inte lämna radion något i sticket någonsin. Och då sa de att det hade fällts en atombomb över Hiroshima. Och det där minnet satte sin prägel på min första utlandsresa. Och för att det var något så fruktansvärt. Man kunde inte sätta sig in i vad det innebar. Det fanns också en dröm som känns väldigt ålderstigen nu och egendomlig. Och det var drömmen om en egen svensk atombomb. Och om vi förflyttar oss lite framåt i historien, inte mycket, men framåt början av 50-talet någonting, så träffade Tage Erlander och Olof Palme Nobelpristagaren Niels Bohr i Köpenhamn. Och han var entusiastisk för kärnklyvning och hela atomfrågan. Och de föll för det där och tyckte att där fanns det en modern möjlighet att få billig energi. Och det var en upptäckarglädje och ett äventyrligt sinnelag hos många människor som efter andra världskrigets kaos och elände hoppades på nya bättre tider och en utveckling som kunde föra mänskligheten framåt. Det fanns en del som var tidiga motståndare till det där, som till exempel Nobelpristagaren Hannes Alfvén, som tidigt kopplade den civila kärnkraften till produktionen av kärnvapen. Och han myntade det här uttrycket att de är siamesiska tvillingar, och det begreppet står sig fortfarande och användes väldigt mycket sedan av socialdemokratiska kvinnor som till slut 1959 sänkte alla drömmar egentligen om en svensk atombomb. Och det var Inga Thorsson som var ordförande då, sen var det Ulla Lindström, Agda Rössel och Maj Britt Theorin. Hon var inte i samma ålder som de riktigt, men hon fanns ju med. Och även Alva Myrdal. Och de där motsatte sig planerna inom socialdemokratiska partiet på att vi skulle ha en egen svensk atombomb. Jag mötte det där problemet, jag hade kommit på avvägar tidigt och kommit med i Folkpartiets ungdomsförbund, FPU. Och jag var med på min första förbundskongress 1959. Då var den inte okände Hans Blix vice ordförande i FPU. Och det var under de så kallade halmhattarnas ungdomstid. Ola Ullsten och Per Ahlmark och dem. Och Per Ahlmark, han hade till den där kongressen